ナンバー立ち入れる東京タクルミスの邪魔騒然一足ボール報道運営避難の道具も6番コースに沖道へ道具を変える運転して行けないどっちの tidigare även varit demonstrationer i Göteborg och Malmö och idag är det 5 stycken manifestationer för Ayotzinapa. Det har varit lite olika bud om sidorna så att därför kommer jag att vara stark kvar lite längre här bara så att det kommer mer folk. Jag har ju pratat om klockan 4 och 5 så att med de som är nöjda nu kan ju gå hem. Jag kommer att stanna kvar här ett tag i alla fall se till att ta hand om dem som kommer lite sen. Tack så mycket! ¡Renuncia!